wondering if you need to do it. Can you not just cut here? But this one will fray. Yeah, okay. Yeah. Okay, then. På med kläderna nu, liksom bam! I might die! Min mamma tog reda på hur man skulle bli designer. Jag tror det var när jag var kanske lite intresserad när jag var 14 någon gång. Och så ringde hon till NK Trend. Och det verkade så ofantligt besvärligt, för man skulle ju liksom kunna rita, mönster, sy, PR, ekonomi, sådär allting. Så jag tänkte, nej, vad fan, jag blir advokat istället. Det verkar lättare. Men sen, ja, blev det inte så. Tidningar som jag haft press i, böcker jag varit med i. Blandad kompott. Men här är det någon som har varit och rört. Och så det liksom spelar ingen roll om jag skriver sådana här bilder. Mamma ger respekt för mig här. Det började väl med någon slags revanschlusta mot mina föräldrars totala sådär ointresse för estetik eller konst eller något åt det hållet. Det liksom handlar om att hitta min nisch, och även det är ingen i släkten eller sådär som är lagd åt det hållet överhuvudtaget. Sen så var det ju väldigt, väldigt sådär instängt och medelsvenssonaktigt där jag växte upp. Och man fick inte sticka ut, och det där, jag gick i Kristofferskolan först och sen började jag i vanlig skola. Det var då jag insåg alla de här reglerna och liksom kläder, status, som status angivare eller vad man ska säga. Och i och med att mina föräldrar absolut inte brydde sig om sånt, och allting handlade om vem som hade den nyaste bilen eller senaste videobandspelaren. Det här var på videobandspelarens tid, var väldigt viktigt. Och de skete det, och vi hade en svartvit tv och alltid någon gammal begagnad Saab. Så jag var ju tvungen liksom att bara mörka allt det där. Helt enkelt. Och då kunde jag ju använda mig av kläder. Mm. För bara jag liksom presenterade mig som att jag var som alla andra, så trodde de ju att jag var så. Men jag var verkligen, det var inte så att jag beundrade det, utan det var mer för att liksom underlätta tiden tills skiten var över, så att säga. Och jag kunde flytta därifrån. Men jag ritade nog inte kläder själv på den tiden. Jag kanske sydde om några jeans eller sådär, men det var inget viktigt så. Oj, alltså varför ska de här hålla på? Det är ju liksom verkligen nada special. I'm gonna stitch like maybe 2 cm there with the machine and another 2 cm there. Yeah, great. Yeah. Jag hade den hattas inne i kralet och allting. Jag hade en liten buckla på hatten. På något sätt, och den är oreparerbar. Då kostar den 15 000 kronor. Ja. Och då är jag så här, ja, men jag köper hatten. Nej, hon vill att jag betalar hatten, men hon vill behålla hatten. Den är ganska många som kör. Då är jag även så här. Ja. Det är så funkar det inte. Nej. Vadå, vad skulle få för sveda och värk? Ja, men typ att hon måste gå. Det är viktigt att liksom göra bort sig på något vis. Jag blir galen när jag omges av ängsliga människor. Det är hemskt. Och när man är i sammanhang där ingen vågar fatta beslut, eller man måste hela, ja, tassa på tå. Mm. Sådana saker gör mig helt galen. Mm. När jag flyttade tillbaka så var det ju verkligen en kulturchock. Jag har ju lärt mig systemet, hur jag ska få som jag vill ändå. Mm. Men det gör mig frustrerad att behöva gå i de här cirklarna. Vad är det som åker till stan? Ja, men att jag börjar, inspirationen ofta börjar i någonting som jag tycker är problematiskt eller inte håller med om. Mer förr än vad det är nu. Det här var ju det jag höll på med då precis efter jag slutade St. Martins. Och då jobbade jag bara med second hand-kläder som jag sydde om. Och
ritade på, jag klippte isär dem och broderade ihop det. Här klippte jag isär massa t-shirtar med prints som jag stickade ihop till någonting. Här broderade jag på och sydde. Jag tror den här köpte Kate Moss faktiskt. Eller Kate Moss kille, Dan McMillan köpte den åt Kate Moss. Där är jag när jag var jätteung. Och det här var min flatmate då, så hon modellade. Jag tyckte hon såg så jävla torr och skön ut. Hon var liksom en rysk vetenskapskvinna från Vladivostok som har mina grejer på sig. Väldigt rolig. Och så här lite liksom potatisplockarutseende som jag är svag för. Någon som har liksom jobbat på åkern och ätit potatis. Jag brukar kalla det, är liksom någon slags så här färglöst utseende med inte perfekta tänder som jag är dragen till. Tycker jag är jättefin. Titta vad fin hon är där. Liksom det är något. Det är något där. Och något lite androgynt över det hela. Och så här då gjorde jag, här var lookbooken liksom. Då kluddrade jag bara rakt på liksom. 70 pund kostade den här. Och då sålde de, det här kostade kanske 2,5 ute i butik eller någonting. Och det funkade på den tiden. Jag kan likna det vid att vara som en tidningsredaktör. Att man så där bestämmer vad nästa nummer ska handla om. Och så ger man ut uppdrag till olika journalister eller fotografer som ska lämna in till tidningen. Och det är de olika designerserna. Det är ett team på 10 designers. Så, och min uppgift är att hålla ihop allas olika idéer och inriktningar, att det blir en helhet av det. Fick dina fransar där. Ja. Kan inte jag få ha den där vikta kjolen där, den blåa? Nej, absolut inte. Kräks jag. Finns det en väska eller någonting? Det var ju de här 90-tals Calvin Klein, vad heter det, underklädesannonserna. Och sen blev det liksom, istället för bara den sizen på resåren så gjorde vi så här breda resår. Sådär. För att jag har hållit på och tragglat runt så länge och varit besvärlig på alla sätt och vis så länge, så tror jag att jag, alltså det har gett mig någon position där jag kommer undan med en massa som inte, alltså Tommy Hilfiger sitter säkert och liksom avskyr att han måste sätta Tommy Hilfiger på allting. Han skulle vilja göra något helt annat, men det går inte, för det är Tommy Hilfiger som säljer. Medan jag valde det själv, liksom. Och det blir på grund av det jag har gjort förr, så säljer jag inte ut mig. Jag får liksom göra det där i alla fall. Det är okej när det är jag som gör det. Medan det inte är okej när någon annan gör det. Och det är ju något gott som har kommit ut av alltihopa. Det är jättebra. Det gör vi. Nu är det för tillfredsställelsen att jag kan göra det jag tycker är snyggt, men också att fler tycker om det samtidigt. Det är så jävla roligt och det är en kick, och den trodde jag aldrig jag skulle bry mig om. Men det gör jag. Jag såg en tjej nu på gatan.
varje gång jag ser någon som har back på sig, så är jag så här, någon jag känner igen, sådär. Nu var det fan någon jag inte kände. Lula, Elinor. Kan ni bara be så att det funkar? Hjälpa varandra om man ser det något problem. Väl det som är det mitt svenska arv, att det är skitsvårt att ta mode på helt och hållet på allvar, för det är bara kläder, det är en sån här 70-talsgrej liksom, bränna BH:n och det är ytligt och ful liksom, man ska inte bry sig om det för då är man liksom inte en riktig människa och sådär, och det där, och funktion, och det ska vara praktiskt med kläder, hela den där, och inte, det ska inte vara för dyrt heller, det där jag har, det stör mig otroligt mycket, men samtidigt så har jag det i mig. Så jag måste liksom skoja med det. Mm. Och inte ta mig själv på för stort allvar. Och att ha någon slags känsla, är det här bra eller dåligt? Att man är där i tveksamheten. Mm. Lite osäker. Det är då, när jag inte riktigt vet vad jag tycker, så är jag som gladast.